Och då hoppar vi till punkten 8 då. Och då börjar vi dragningen utav årsredovisning som innehåller tre punkter med revisionsberättelse. Och då är det så att det finns ju i handlingarna både revisionsberättelse och en granskningsrapport, och det är ju brukligt att revisorerna finns på plats och redogör för sin revisionsberättelse, men det är inte så idag att någon är här. Och jag gör så att jag läser faktiskt upp revisionsberättelsen då, som finns, så blir det gjort i alla fall, även om inte revisorerna gör det. Revisionsberättelse för år 2019. Vi av fullmäktige utsedda revisorer har granskat den verksamhet som bedrivits i styrelse, nämnder och fullmäktigeberedningar och genom utsedda lekmannarevisorer den verksamhet som bedrivits i kommunens företag. Granskningen har utförts av sakkunniga från PwC som biträder revisorerna. Styrelse och nämnder samt beredningar ansvarar för att verksamheten bedrivs enligt gällande mål, beslut och riktlinjer samt de lagar och föreskrifter som gäller för verksamheten. De ansvarar också för att det finns en tillräcklig intern kontroll och årsredovisning till fullmäktige. Revisorerna ansvarar för att granska verksamhet, intern kontroll och räkenskaper samt att pröva om verksamheten bedrivits enligt fullmäktiges uppdrag och mål samt de lagar och föreskrifter som gäller för verksamheten. Granskningen har utförts enligt kommunallagen, god revisionssed i kommunal verksamhet och kommunens revisionsreglementer. Granskningen har genomförts med den inriktning och omfattning som vi anser tillräckligt för att ge grund för bedömning och ansvarsprövning. Granskningsresultat. Vi bedömer sammantaget att styrelse och nämnder samt beredningar har bedrivit verksamhet på ett ändamålsenligt och från ekonomisk synpunkt tillfredsställande sätt. Vi bedömer att räkenskaperna i allt väsentligt är rättvisande. Redovisning av medel erhållna för flyktingverksamheten strider mot god revisionssed såsom uttolkat av Rådet för kommunal redovisning och ger ett resultatfel som är väsentligt om drygt 18 miljoner kronor. Vi bedömer att styrelsens, nämndernas och beredningarnas interna kontroll har varit tillräcklig. Myndighetsnämndernas arbete med riskanalyser och intern kontroll bör dock förbättras. Vi bedömer att utfallet inte är förenligt med fullmäktiges mål för en god ekonomisk hushållning i det finansiella perspektivet. De tre finansiella målen bedöms som ej uppfyllda. Vi bedömer utifrån årsredovisningens återrapportering att verksamhetens utfall endast delvis är förenligt med fullmäktiges övergripande mål för verksamheten. Av fullmäktiges beslutade mål för verksamheten är endast 10 av 26 mål uppfyllda. Vi saknar en sammanfattande bedömning avseende den samlade måluppfyllelsen för god ekonomisk hushållning för år 2019. Och underlag för bedömning i ansvarsfrågan. För vår bedömning i ansvarsfrågan åberopar vi genomförda granskning samt vår grundläggande granskning. Upprättande granskningsrapporter har fortlöpande under året översänts till kommunfullmäktige. Därutöver har vi genomfört ett antal förstudier, förfrågningar samt överläggningar med nämndernas presidier och verksamhetsföreträdare. Vi har dessutom haft överläggningar med kommunfullmäktiges presidium. Och avslutningsvis då revisorernas uttalande. Vi tillstyrker att fullmäktige beviljar ansvarsfrihet för styrelse, nämnder och beredningar samt de enskilda ledamöterna i dessa organ. Vi tillstyrker att fullmäktige godkänner kommunens årsredovisning för 2019. Vårgården 30 mars 2020, det är valda revisorer. Veine Eriksson, Göran Frans, Bernt Hägelev, Karin Jenny Brockman och Egon Gårdesson. Och då har ni hört revisionsberättelsen. Och jag lämnar ordet fritt med anledning av revisorernas berättelse. Ingen som önskar ordet, kan vi då lägga den till, nu ska vi se. Helene Persgren, Miljöpartiet har gett ordet. Varsågod Helene. Nu sitter jag vid färre här idag, som ni ser. Vi får vara särskilt uppmärksamma att ni vinkar om ni vill begära ordet. Varsågod Helene.
Jag skulle bara vilja ställa en fråga och få ett förtydligande. Lite grann där det lyser rött. Nämligen när det gäller de båda myndighetsnämnderna. Det står att när det gäller lärande och omsorg, att i uppföljningsrapporter under två tillfällen 2019 presenteras åtgärder kopplade till kontrollområden där risker identifierats. Och nämnden har mottagit informationen, men utan tydliggjorda beslut om åtgärder. Och jag undrar lite grann över den beskrivningen. Jag tänkte det kanske är någon som är insatt i detta och vet att det är på gång några åtgärdsförslag eller handlingsplaner för detta. Men det står liknande även när det gäller den andra myndighetsnämnden där. När det gäller den interna kontrollen, alltså att man myndighetsnämnden har det yttersta ansvaret för den interna kontrollen inom sina respektive ansvarsområden. Och jag undrar lite grann varför det lyser rött där. Ja, vi har hört frågan och jag är inte säker på om det finns någon. Det är ju revisorernas rapport det här, och om det är någon som direkt kan delge det, vad det är som åberopas. Jag ser att Anders Lennemo, Centerpartiet, har vinkat här, som är ordförande i myndighetsnämnden för lärande omsorg. Vi släpper fram Anders här, så får vi höra. Ja, nu har inte jag detta, det är inte riktigt aktuellt i huvudet för mig här då. Men vi ska se vad du frågade om, Helena. Det ligger så konstigt i plattan här dokumentet. Man får köra en baklänges. Om det var de här uppföljningsrapporterna, så har jag för mig att det kanske inte framgår i dokumentationen, men att det var liksom åtgärd, att man jobbade med det i förvaltningen, och vid senare uppföljning så var de problemen åtgärdade, så att säga. Och det får en liten bekräftelse från våra sekreterare här. Så att, och vi har väl pratat om det tidigare, tror jag, under året också, just den problematiken som var det. Och sen när det gäller internkontroll så har vi väl haft en liten diskussion där, att det är egentligen kommunstyrelsen som äger den. Det är jobbet, internkontroll, det är inte vi i de här myndighetsnämnderna, för vi bedriver liksom ingen verksamhet. Så att det är någon slags missuppfattning, och det har vi väl försökt att rätta till i styrdokument nu. Det har påpekats tidigare, och det är alltså inte nämnderna, myndighetsnämnderna, som har ansvar för internkontrollen. Vi blir informerade och följer det, men ansvaret ligger på kommunstyrelsen. Så tror jag det ligger till. Tack så mycket, Anders, för den. Förtydligandet. Ordet är fortfarande fritt. Diskussionen avslutad. Kan vi då med detta lägga revisionsberättelsen för 2019 till handlingarna? Svaret ja. Och då är vi framme vid årsredovisning och verksamhetsberättelse, som står på punkt 9 då. Och där finns ju handlingar utsända då, hela vår gedigna årsredovisning. Och där finns en sammanfattning som jag inte tänker läsa upp här, utan vi har ju fått en dragning i en halvtimme före här nu, och vi har haft möjlighet att läsa. Och då kan jag bara ta beslutstexten. Då jag kan ju först rapportera i för sig att det var ju hanterat i kommunstyrelsen i årsredovisningen, och då fanns ju ett förslag till beslut från förvaltningen, och där yrkade då i kommunstyrelsen Helene Persgren på att de tre sista meningarna på sidan 14 ska strykas, och Tony Willner tillstyrkte Helene Persgrens ändringsyrkande där, och det ställdes en proposition på det. Och då blev beslutet att
att det avslås de ändringsyrkarna, så att det var förvaltningens förslag till beslut som också blev kommunstyrelsens förslag till fullmäktige här idag till hantering av årsredovisning då. Jag tror att det är på fel punkt att läsa det. Årsredovisning och verksamhetsberättelse. Punkt 9 då i den förändrade. Ja. Så att det var ju de textändringen som Helene föreslog då, som ni röstades om i kommunstyrelsen. Det är väl som jag uppfattat det enligt, och det var ändå förvaltningsförslag med 10-5 i votering. Det är väl korrekt uppfattat? Och då blev alltså beslutet att från kommunstyrelsen som föreslår fullmäktige då, att kommunstyrelsen att upprätta ett årsredovisning så som det låg i originalet för 2019 ska godkännas. Nu har jag gjort en väldigt kort sammanfattning som sagt. Jag har inte dratt några siffror eller någonting här, men jag ställer ändå frågan om fullmäktige anser att ärendet är föredraget. Svaret är ja. Och då lämnar jag ordet fritt med anledning av kommun. Årsredovisningsverksamhetsberättelse. Och då är det Bengt Hilmersson, Centerpartiet, kommunstyrelsens ordförande, som har begärt ordet. Varsågod, Bengt. Tack, herr ordförande. I avdelningen korta reflektioner så blir det lite grann så här. Målvärden är som vanligt, alltså om man räknar gula och gröna så ligger vi något lite bättre än vanligt, men det är inte mycket. Men jag kan vara lite glad över att våra miljömål inte lyser helt röda längre, vilket de har gjort under en längre period förut. Jag är också väldigt glad över, för att ta ut ett par stycken bara då, att hemtjänsten lyckas uppnå att man inte har så många olika personer som besöker. Väldigt viktigt en sån här tid som vi lever i nu. Värre är det med skolan, och den har vi debatterat under långa stunder vid andra tillfällen här, och där har vi mycket kvar att göra, vilket är ganska skönt. Då behöver vi inte bli arbetslösa här i politiken på länge. Vi har mycket kvar att jobba med. Ekonomiska sidan är ju heller ingenting att yvas över precis. Men det är klart att får man en extra pensionsinbetalning på 11,5 miljoner, så är det inte så enkelt att lyckas gå med plus. Och hade vi inte fått den så hade vi nästan landat på budgeterat resultat. Men vi ser tydligt då att verksamheterna går inte på det vi vill, men skatteintäkterna ökar. Och ni såg här i redovisningen då kopplingen som är när antalet barn ökar så mycket som det gör också. Ja, då blir det en koppling däremellan. Då kostar det mera i verksamheten. Men skatteintäkterna ökar också på grund av att deras föräldrar flyttar med och betalar skatt. Och lite intressant är det då. Nu hade Linda en 5-årig sikt på invånarantalet. Och då är det ju så att det är plus på 200 personer i gruppen 19-64 år. Går man 10 år tillbaka så landar vi på ungefär 100 personer plus i den gruppen. Och det är första gången på 10 år egentligen som den gruppen ökar i Vårgårda. Och det här är lite generellt för Sverige. Vårgårda är väldigt, väldigt nära genomsnittsålder på en svensk kommun. Jag tror vi är 0,1 år äldre i Vårgårda än genomsnittet i Sverige. Men det är oerhört tydligt att det varierar mycket mellan kommuner. Ju mer storstadsnära du kommer, desto yngre ålder. Närmare universitetsorter, desto yngre ålder. Och Vårgårda har väl den stora förmånen att ligga någonstans mitt emellan. Och då hamnar vi i mitt emellan ungefär. En annan sak som vi ser, det är att antalet som är över 65 ökar inte särskilt snabbt längre. Och det beror ju på att årskullarna som nu går i pension, det vill säga 50-talisterna, de är inte så många. Det blir värre sen när jag och Helene går i pension, för vi är till och med faktiskt den största årskullen som finns, den tredje största årskullen som finns i Sverige, nämligen 66-erna.
finns bara två årskullar som är större, och det är de som är födda 90 och 91. Så att vi är rätt vanliga, jag och Helene. Ovanligt vanliga, faktiskt. Men så har vi ju det här, det som händer nu. Och vi är rejält oroade. Vårändringsbudgeten lades idag av regeringen. Och man sa att man antog ett värsta scenario. Vi får ju se vart vi landar. Man pratar 13% arbetslöshet i Sverige. Man talade om 10% minskade skatteinkomster. 10% minskade skatteinkomster i Vårgårda är 40 miljoner. Ja. SKR håller sig fortfarande med lite lugnare och lite trevligare siffror, men de här 12 miljonerna extra som vi fick av regeringen här om veckan verkar helt ätas upp i alla fall. Och det är inte slutet. Vi får se vart vi landar. Så vi har nog mycket att göra i politiken och i förvaltningen. Och det kommer bli ganska tufft. Det är spännande tider vi lever i. Tack. Ja, jag vill tillstyrka kommunstyrelsens förslag. För det. Och då var det Helene Persgren, Miljöpartiet. Därefter Tony Wilner. Ja, jag kan ju instämma med början av Bengt Hilmerssons beskrivning av årsredovisningen. Det är positivt att vi har blivit bättre på miljöområdet och att vi numera har en miljöstrateg igen. Det välkomnar vi. Det finns också en liten avsnitt om koldioxidbudget som jag kan rekommendera att ni läser. Och jag tycker att det föranleder att vi snarast behöver ha handlingsplaner för hur vi ska minska de här 16% årligen de kommande åren framöver. Så där tänker jag att vi också behöver anstränga oss för att jobba tillsammans och lösa det. Men jag tänker alltså lägga samma förslag här i fullmäktige som jag la i kommunstyrelsen. Och det handlar om att jag reagerar på det avsnittet som ska vara en beskrivande omvärldsanalys. Men som jag inte tycker stämmer särskilt väl in på Vårgårda kommun. Och det är på sidan 14. Där man beskriver en ökad bostadsbrist. Och det är tre meningar där man påstår att det stora flyktingmottagandet har ytterligare försvårat situationen. Och man avslutar det med att säga att det här kommer vara en svår balansgång framöver. Ett stort problem de närmaste åren. Och jag kan inte se att det här gäller här i Vårgårda, och därför så vill jag stryka de tre sista meningarna där. Som börjar med det stora flyktingmottagandet har ytterligare försvårat situationen. Kommunen har skyldighet att erbjuda nyanlända flyktingar bostäder enligt fastställda anvisningstal. Något man normalt inte gör för andra grupper. Att tillhandahålla detta för nyanlända utan att dra på sig höga kostnader och utan att stänga ut andra bostadsbehövande kommer att vara ett stort problem och en delikat balansgång under de närmaste åren. Jag tycker som sagt var inte att det här stämmer i Vårgårda kommun. Så därför vill jag stryka dem. Vi hade en diskussion om detta i kommunstyrelsen, och där faktiskt fick medhåll utav vår ordförande i kommunstyrelsen att de antal flyktingar som har kommit till Vårgårda de senaste åren och som har fått förtur till bostäder är inte så många, så att det är det som är det anledningen till att vi behöver bygga fler bostäder. Jag har också en vision om att faktiskt öka antalet invånare i kommunen, så att det tycker jag vi kan tänka på. Så jag yrkar på att stryka de här tre meningarna. Då var det Tony Wilde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tackar, tackar. Jag såg ju Bäst i test här någon, så att jag är lite inspirerad därifrån. Jag instämmer också väldigt mycket i det Bengt sa. Vi har haft ett gott år. Vi har väldigt positiva siffror när det gäller befolkningsökning. Och det är helt enligt plan, skulle jag vilja säga.
Vi har en vision som säger att vi ska växa, och det gör vi. Vi attraherar många nya som flyttar hit, så mycket så att det finns väldigt dåligt med lediga lägenheter och tomter. Jättepositivt, men det handlar ju om framförhållning här, tänker jag. Vi når bästa resultat någonsin i företagsrankingen. Jättepositivt att våra företag trivs och tycker att vi har en bra service. Och jag är också jätteglad att säga att heltiderna ökar i snabbare takt än i min någonsin period i alla fall. Jag vet inte om det har ökat mer någon annan gång, men det ökar, vilket är jätteroligt och jättepositivt. I årsredovisningen, och precis som vi hörde här tidigare, så har vi ett nollresultat. Man kan göra enkelt för sig att skylla på FOPen. Ja, FOPen hade vi inte räknat med, och en stor post. Men vi har massa verksamheter som inte går ihop, och det fick vi också förklarat för oss nyss. FOPen är egentligen... Ja, nu låg den under avsnittet Finansen, tror jag. Och då är ju FOPen 11,5 miljoner, och Finansen går back minus 8,2. Vi har vård och omsorg som går minus 5,8. Och vi har socialtjänsten som kämpar och kämpar. Driften gick ju back minus 6,9. Och det är ju den verksamheten vi budgeterar för, kan man säga. Det var en vanlig verksamhet. Sjukfrånvaron, 6,3% är jag inte nöjd med. Man kan självklart jämföra sig med andra och säga, nej, men vi har inte lika dåligt som andra. Det betyder ju inte att jag är nöjd. Jag tycker att 6,3% sjukfrånvaro är alldeles för högt. Och det handlar ju om att ta hand om vår personal. Se till att de trivs och tycker att det är bra och kul att gå till jobbet. Och så att de håller sig friska. Jag tror att vi har mycket att göra på sjukfrånvarosidan. Och där måste vi fortsätta kämpa. Sen handlar det om det här med planering och framförhållning. Just nu har vi en provisorisk modulförskola, delar av gamla Lindbladsskolan, Kesbergs skolområdet. Där det är tre avdelningar, och jag har fortfarande kvar våra provisoriska moduler på Tånga. Det här är de absolut dyraste förskolorna vi har, de här två. Och det är klart, vi måste ju jobba för att få bort dem. Vi har ju en plan på att vi ska öka i befolkning, och troligtvis kommer ju även förskoledelen av befolkningen att öka. I sommar så har vi jättestora årskurser, precis som vi också fick presenterat här nyss, när det handlar om de som ska börja förskoleklass och ettan i skolan. Hur ska vi ta hand om dem? Det ryktas om en massa olika lösningar, men jag hoppas att vi har en plan där. För det är många barn som ska in i skolan. Planen för musikskolan, vi hade ju en plan på att den skulle in i Gullhögskolan, men den är förhoppningsvis helt borta nu, då vi ser att antalet i den åldern också ökar och att vi snart kommer att behöva alla de lokalerna för eleverna, vilket gör att det är en orimligt dum investering att stoppa in musikskolan där. När ska hemtjänsten få verklighetsbaserad budget? Vi kan ju läsa ganska tydligt i årsredovisningen att vi har räknat, eller de har fått färre timmar i år än förra året, fast vi har fler äldre. Jag vet att det här handlar om historia, men det är också ganska viktigt att vi ser till hur det har sett ut för att vi ska kunna lägga en budget. Nu har vi som tur i ett halvår extra på oss att göra en bra budget, och jag hoppas att Alliansen kommer läsa årsredovisningen lika mycket som vi kommer att göra när vi faktiskt ska lägga budgeten. Kolla vad det var som hände. Kolla hur verksamheten har gått under året, så att det faktiskt blir en mer verklighetsbaserad budget än den som man hade jobbat med fram till i år. Jag vill avsluta med att instämma med Helene Persgrens förslag om att stryka de här tre meningarna. Och annars yrka bifall till årsredovisningen. Tack! Tack för det. Ordet är fortfarande fritt. Men talarlistan är blank. Är vi då redo att gå till beslut? Ja. Svaret är ja. Och då har vi så att vi har ett huvudförslag här då, och det är kommunstyrelsens förslag till beslut. Och sen finns det då ett ändring. Och huvudförslaget har tillstyrkt av Bengt Hilmersson. Och sen har vi då ett ändringsförslag
i det här bokslutet, och det är från Helen Persten, och det var det som hon redogjorde för, och det som också finns med i handlingarna som var ett förslag som lades även i kommunstyrelsen. Så att min tanke är här då att jag ställer en fråga om ändringsförslaget först. Alltså bifall till Helen Perskens ändringsyrkande mot avslag. Och utifrån det så har vi ett fullständigt förslag som vi tar ställning till sen. Är propositionsordningen uppfattad? Ja. Ja. Och då frågar jag fullmäktige om ni bifaller Helen Perskens ändringsförslag. Ja. Avslås detsamma? Ja. Jag finner att ändringsförslaget är avslaget. Och votering är begärd, och då får vi ta fram rösträknarna här. Och ni ska få papper. Och eftersom att jag då klubbade för avslag, så är då avslag lika med ett ja, och bifall till Helen är ett nej. Det är lite omvänd ordning, men så ska det vara enligt praxis. Så att nej är bifall och ja är avslag till det här förslaget. Och då börjar jag, om ni är klara på sedan här. Bengt Hilmersson. Ja. Inga Olausson. Ja. Anneli Hermansson. Ja. Mikael Johansson. Ja. Urban Arvidsson. Anders Lennemo. Peter Olofsson. Ja. Stig Olof Tingbratt. Ja. Christer Mårtensson. Ja. Mikaela Engström. Ja. Kenneth Max. Ja. Åsa Olsson. Ja. Claes Hägerman. Ja. Johan Hansson. Ja. Daniel Dahlén. Ja. Åsa Hallberg. Ja. Hans-Åke Max. Ja. Christian Olsson. Ja. Tony Willner. Nej. Annette West. Nej. Daniel Andersson. Nej. Marielle Palm. Nej. Johan Larsson. Nej. Margareta Johansson. Nej. Thomas Högberg. Nej. Bahia Gaforovic. Nej. Sonur Anwar Esiai. Nej. Helene Persgren. Nej. Gunnar Lennemo. Nej. Conny Rudin. Nej. Oskar Westfjell. Nej. Gunnar Göransson. Ja. Pelle Eriksson. Ja. Och själv Arne Olsson röstar jag. Ja. Nu ska vi se. Ja-röster och 13 nej-röster. Kan det vara något som stämmer? Jag väntar in Daniel också. Ja, 21 nej, 13 ja. 21 ja, 13 ja. Vi har fått 21 ja-röster och 13 nej-röster. Det stämmer hos båda justerarna och sekreteraren här. Alltså är då Helen Persgrens ändringsyrkande avslaget. Och då har vi då endast kommunstyrelsens förslag till beslut kan då fullmäktige besluta i enlighet med det. Ja. Svaret är ja. Och då är vi framme vid beslut om ansvarsfrihet för kommunstyrelse, nämnder och beredningar för 2019. Och det är så att revisorerna har granskat verksamheten och som bedrivits i de här olika organen. Och revisorerna tillstyrker enligt revisionsprocessen att kommunfullmäktige beviljar ledamöterna av styrelserna och nämnderna ansvarsfrihet. Och sen vill jag då påminna om att om vi nu tar beslutet i det här så är det ju så att det är en stor del av fullmäktige som vi anmäler jäv på. Det gör vi kollektivt, alla som ingår i styrelse, nämnder och beredningar under året får vi notera. Men i det här fallet kan man ta ett sådant beslut även om det är ett fåtal kvar som gör det.
enligt kommunallagen. Så jag ställer bara frågan, om det inte är någon som önskar ordet innan dess. Verkar inte så. Då beslutar vi. Då ställer jag frågan om fullmäktige kan bevilja ledamöterna i kommunstyrelsen och nämnderna ansvarsfritt för det gångna året. Svaret är ja.